Det går inte. Och en sak till egentligen som jag har lite svårt ibland, det är fruntimmer. Så, alltså sådana fruntimmer som inte kan acceptera att män och kvinnor är olika. För det är vi, det är ju därför vi behöver varandra, va? Vi tänker olika i olika. Om jag är på en fest och råkar välta ut en flaska öl på bordet, då kommer käringen från alla jävla håll och flyttar lägger servetter under duken och flyttar sockerskålarna inlika och jävligt styr vi gubbar och säger, vad fan är det med er? Ta ett lugnt, herregud, det är inga problem med detta. Vi har mer öl i källan. Vi tänker olika, va? Och det är... Ett äktenskap går ut på att lära sig att förstå det, va? Att vi liksom tänker, men en sak fattar jag inte med tjejer. Varför frågar ni oss män en massa frågor hela tiden när ni ändå redan har bestämt er för ett svar ni vill ha? Hur många känner inte igen detta? Ni frågar er fru vad hon vill ha i födelsedagspresent och säger, det behövs ingenting. Då ger ni fan att köpa, då blir hon vansinnig. Känner inte detta? Och det här känner säkert många igen, tror jag. Säg att inte jag är för tjock. Ja, du är inte för tjock. Det säger du bara. Bara? Det var ju det du ville. Ja, så tycker du att jag har gått upp i vikt? Nej, men herregud, det gör ju ingenting. Jag har ju sagt, vi har ju pratat om detta 1000 gånger. Så gör jag älskar dig för den du är. Då blir de vansinniga. Va? Och skriver, ja, så du tycker jag har gått upp i vikt? Nej, det sa jag inte. Jag tyckte, nej, det tycker jag inte. Då är det tyst en 4-5 sekunder en trojävlanen har klarat sig. Ja. Då kommer kontringen. Käringkontringen som är helt omöjlig att klara av. Jag har gått upp 5 kilo. Varför sa hon inte dig från början istället? Och vad ska jag säga nu? Kanske är för att du har växt på längden. Går ju, varför kan vi inte acceptera att vi ser ut som vi, alla människor, oavsett hur vi ser ut, så duger vi ju som människor, självklart. Vi har lite fel och brister, vadå? Jag har massa grejer. En grej i och för sig skulle jag vilja bli av med som retar mig lite, det är att jag är en vanemänniska. Har väldigt svårt att lära om, alltså. Jag tror jag har ett muskelminne som fungerar så. Om några muskler gör någonting så känner man att nu jävlar gör någon grej. Jag kan ta ett exempel, kanske det är lättare att fatta. Om jag tar på en slips så vill jag ha en sup. Det är en gammal vana där som hänger i. Och tjejer förresten, vet ni varför vi män inte sitter ner på toaletten när vi pinkar? Det är bara för det är för lätt. Då träffar vi för fan mitt i varenda gång. Det är ingen utmaning i det. Nej, nej. Nej, 4 meters håll med ljuset släckt. Prova det. Nej, ja. Då är det. Feministerna då, de kräver att vi män ska sitta ner när vi pinkar. Och jag har försökt, men det går inte. Sätter jag mig ner när jag ska pissa så vill min kropp skita. Det är bara så. Det är så. Ja, det var alla det jag ville ha sagt. Kan vi inte ta en sån sommarvis? När vi började spela upp för 20 år sedan, så, ja, det är drygt 20 år sedan, så spelade vi faktiskt mest priser. Så om det här 20-årsjubileumsshowen ska liksom bli rättvis, så måste vi naturligtvis spela en vis. Stefan, vad är det? Jag tänkte jag kan ha de här kläderna, va? Ja, vi kan, men inte nu. Jo, nej, men jag tänkte till det numret, men jag kan ha. Nej. Gå och byt om bara. Nej, Stefan. Ah, fan vad du har blivit kinkig. Gå och byt om bara. Slutpratat. Jo, vi spelar faktiskt in en LP-skiva om året, och ungefär samtidigt som ABBA. Vi sådlar kanske inte riktigt lika många som dem, men... Den här visan, den handlar om en årstid som jag tycker väldigt mycket om. Vilken årstid är er favorit? Våren? Ja, våren är det ju nu. Våren är ju våren.
Sommaren, ja, kan man också säga, sommaren är ju fin. Våren säger ju många, det är ju hänryckningens tid. Men jag vet inte, jag håller med det. Det sommaren är bättre när det har ryckt färdigt, när det är frid i byxan och allting har lugnat ner. Så det... det känns bättre. Och den här visan som vi ska spela, den handlar om den tiden på sommaren då det är som allra vackrast. Christer, är du färdig? Va? Är du färdig? Nej, jag är inte. Jag vill inte vara med heller. Men... Du får var inte så biten själv istället. Var inte så barnslig. Ja, men lägg av. Ja, han kommer säkert. Jag tänkte bara för att vi ska få lite sommarkänsla så här. Så tänkte jag att vi skulle, om vi kunde, om ljusteckningen Emil, om du kunde få lite sommarljus. Alltså så man känns att det blir en annan stämning här inne. Så hjälper det oss på traven, så där ja. Och så tänker vi oss en underbar sommardag. Hur vi ligger på stranden. Ungarna springer och leker och vi ligger och solar. Vi hör fåglarna, vi känner doften av blommor. Blommor kommer rakt in i hjärnan, underbart. Ja? Du måste hålla med om detta är fruktansvärt barnsligt och dumt. Det är möjligt att du tycker, men nu när vi har kommit så här långt är det lika bra att vi gör det bästa vi kan av situationen, eller hur? Bästa vi kan av situationen? Ja. Okej, då går jag. Nej! Detta är inte roligt. Roligt? Bara... Du ska ha så jävla roligt. Ja, men... Skulle det vara så fel att göra något seriöst någon gång? Skulle detta vara seriöst? Och stå här och se ut som ett jävla ogräs. Ja, men du illustrerar ju sommaren. Illustrerar? Du är inte tvungen att se ut som den sjunger. Aldrig fan. Och förresten så vet du att jag har ont och sommaren. Ont och sommaren, det är inte så farligt. Inte så farligt, det kan du säga så släpper den skiten jag har. Nej, men, och du säger ju själv man att... Man kan inte ta hänsyn till alla som har ont och allting. Då går det inte att göra någonting. Mina vänner, jag vill att vi allesammans drömmer oss tillbaka till midsommarafton. Midsommarafton? Och det tror du någon minns någonting ifrån? Lycka till! Ja. Mina damer och herrar, då följer det 3 minuters tomrum. Ja, nu är det ju inte säkert att alla här inne firar midsommar som du brukar göra. Mina vänner känner säkert i melodin och ni får gärna sjunga med i refräng. Elan på. Hörs det? Ja, det hörs! Ja, om alla tar i så blir det så mysigt. Börja istället för fan för tjata som förbannas och tar över någon gång. Så släpper ta hela natten så utan jävla totten på det. Hur ska jag få veta om du håller av mig eller ej, när du aldrig säger att du älskar mig? Bara det blir sommar får jag svar, kära lilla du. Ty då ska jag spörja blommorna det sju. Allesammans, då tar vi då, ja. Midsommarnatten plockar jag klöver och timotej där i backa och ängsull och blyga för jättskull. Blå klockor och violer. Och sen drömmer jag om dig. Och då vet jag att du älskar blott mig. Nog har jag förklarat att du är min egen hjärtevän. Lovat dig min trohet om och om igen. Men kan ändå att någon gång ibland tvivlar du ändå. Bara det blir sommar ska du visshet få. Kom igen allesammans då, ja. Midsommarnatten plockar jag klöver åt Timotej, Tio Backa och Ängsull och blyga förgiftning. Blå klockor och violer. Och sen drömmer jag om dig. Och då vet jag att du älskar blott mig. Oj,
en gång till. Midsommarnatten plopp.